Applåder. Thank you.
Thank you.
efter 10 och 15 för att man ska sätta något snäll nummer 10 i Svartarin är 2 minuter för Flipping 10-15. Lägg ut, det sa ju Holmqvist också när jag var när jag var på kortet. Lägg ut, lägg ut. Det är 6 spelare. Här är 5. Ja, det var 6 där. Inte räkna, men man kan räkna. Jag tror det är också. Gustav Nåken är den här.
också.
stort. Assisterad av Mosebro, Seth Holten samt nummer 26,
Nils Larsson, tid 5:15. Först på den, först. Oh!
till 3-0 genom nummer 5 i Saxhagen. Assisterad av nummer 32 med en vapen samt nummer 23 Simon Kjell. Tid 10:23. Så är det en passning.
Bra, Rickard! Det var svårt där. Bra, det var det. Ja, fingret. Åh, jag orkar inte lite. Thank you.
Ja. Du stoppar det. Akta nu. Så vi vet det. Polis har varit illa där. Sen man har väl det. Så när vi. Då ska vi ha sig upp för. Yes.
Många spelare. Efter 1.44 av den tillbörden utvisas Ivan Östlund i nio. Då får vi en spel som heter för Charging. Tid 1.44. Thank you.
extra. Passningsspel har fått, alltså. Filmar åt helvete fel också. Det är då man ska spela ännu enklare.
använder varandra ännu mer. Det får vi reda på där. Vad har du noterat? Jo, jag vi gör uppspel. Backarna hade fyra alternativ. Passback, passficka, passbåge eller gå på is. Alltså på egen yta då. Och då kollar jag på hur många gånger det lyckades och hur många gånger det inte lyckades och hur många gånger de inte hade några alternativ överhuvudtaget. Man kan säga att alla de gångerna då backen inte hade varit alternativ alls, då lyckades de inte heller med uppspelen såklart. Vilket var ganska givet. Så att det är jävligt viktigt då att vågarna kommer och är där, att backarna finns som alternativ och att luckorna finns där. De gångerna då backarna hade alternativ. Gott om alternativ. Tummar rätt alternativ. Man försökte ganska mycket, men inte alltid. Det lyckades faktiskt ganska sällan. Även om det beror på att första passet är slarvigt hela tiden.